Varmt välkomna till Frihetsnytts nyhetsanalys. Vi ska idag tala om Magdalena Anderssons attack mot opinionsbildaren Henrik Jönsson. Dels så kommer vi att tala om varför hon gör det här och mot slutet kommer vi att avslöja hur och varför etablissemanget använder det så kallade ryska hotet mot kritiker. Men över till dig Viktor. Vad menar Andersson? när hon undrar vem som finansierar Henrik Jönsson. Det hon vill göra är att hon vill misstänkliggöra Henrik Jönsson och framförallt den kritik som han framför mot Socialdemokraterna och mot henne som politiker. Genom att ställa den här frågan så antyder hon att det finns någon form av mäktig osynlig aktör bakom Jönsson som styr vad han säger och att den kritik han framför den är inte äkta och den är inte genuin utan det är bara ett manus som han får tilldelat. Och att hon i den här intervjun med Dagens Nyheter först pratar om ryska påverkanskampanjer och vilket hot de utgör, för att därefter lite oskyldigt prata om ”ja, jag undrar vem det är som finansierar Henrik Jönsson?”. Alltså, det är en både ful, men högst högsta grad medveten taktik hon gör, för att folk ska dra de här kopplingarna och tänka att ”oj, Henrik Jönsson, han jobbar egentligen åt ryssarna”. Och varför vill man försöka misstänkliggöra Jönsson, snarare än att seriöst bemöta det han säger? Därför att de inte har någonting att komma med, kort och gott. Socialdemokraterna har suttit vid makten under större delen av 1900-talet och till och med 2000-talet. De har kunnat forma en stor del av samhället, de har kunnat styra det offentliga rummet och en stor del av den offentliga debatten. Och de är inte vana vid att få kritik. De har kunnat köra Sverige i botten under de senaste decennierna. Men varje gång som det har kommit kritik så har de kunnat sopa det under mattan och ducka för detta. Men, idag så har vi internet. Vi har en fri åsikts och informationsspridning där. Vi har en fri och öppen debatt som de inte kan tysta. Och nu plötsligt så står de där med rumpan bar och de kan inte dölja sitt hyckleri, sin maktfullkomlighet eller den vanskötsel som man har ägnat sig åt de senaste åren. Men istället för att besvara den här kritiken så agerar man på ett sätt som liknar den som sker i kommunistdiktaturer, då framförallt Nordkorea. Man ser partiet, det socialdemokratiska partiet som av någon form av någonting gudomligt och ofelbart. Och som man hanterar döda ledare som Olof Palme så tycker jag att man kan se stora drag av personkult och likheter med hur Nordkorea hanterar sin döda ledare Kim Il-Sung som ses som den evige och odödliga ledaren för landet. Och precis som i Sovjetunionen så avfärdas kriti kritiker som något hot som kommer utifrån. I Sovjet så pratade de om att det var amerikaner, amerikaner, det var fascister, det var trotskister men det handlade aldrig om att kritiken var befogad eller att det på något sätt var något fel på systemet. Mm, intressant Viktor, och du som lyssnar till det här, vad tycker du? Eh... Varför tror du att Magdalena Andersson ger sig på Henrik Jönsson på det här fula sättet? Skriv gärna i kommentarsfältet så vi får reda på vad just du anser. Men åter till Viktor, varför försöker nu då etablissemanget också att använda sig av det så kallade ryska hotet? För att de ser det som ett effektivt sätt att tysta och avfärda all form av kritik mot den förda politiken och mot makten. Den som har läst eh, George Orwells 1984 känner kanske igen karaktären Goldstein. Ett, eh, en ans ett ansikte och en karaktär som representerar allt som är fel, allt som hotar och allt som utgör en fara. Och varje dag så förväntas befolkningen att gemensamt stå och ägna sig åt ett så kallat två minuters hat mot ett porträtt av Goldstein. Men! Goldstein existerar inte. Utan han är något som makten, det styrande partiet, har skapat. För att därigenom kunna koppla all form av kritik och allt som fel som framkommer med systemet. Att kunna koppla det till en illvillig kraft som vill skada den trygghet de har och störta alla i fördervet. Jag ska inte säga att ryska påverkanskampanjer inte existerar. Jag vet inte vad som sker i bakgrunden och jag vet inte vad som sker. Men jag tror inte att de är så mycket mer omfattande än säg amerikanska påverkanskampanjer, israeliska påverkanskampanjer, turkiska, brittiska eller kinesiska kampanjer. Men det man gör här, det är att man anspelar på den väldigt aktuella rysskräcken som finns och den här oron som man har byggt upp för att Putin när som helst ska invadera Sverige och förbereda det genom att underminera samhället. Han vid, på det här sättet så utgör man ett hot mot den här tryggheten som vi tror att vi har idag. Och genom att prata om det ryska hotet och prata om ryska påverkanskampanjer så vill man därmed, skrä därmed skrämma folk för att ha någonting med opinionsbilden att göra och framförallt att lyssna på vad den säger. Det är precis som Tobbe Larsson tagit upp flera gånger här på Frihetsnytt. Det handlar om stämpling. Man pekar ut Jönsson som en rysk agent, mer eller mindre, och att han därför är farlig. Och sen kör man också med “guilt by association”. Folk ska vara rädda för att ha med honom, med honom att göra för då tror man att man springer Moskvas ärenden. Men hur tror du att Andersson hade reagerat om Jim Åkesson hade sagt något liknande om en vänsterrapporter? Hon hade varit den första att skrika i högan sky, prata om censur och fördöma det och det starkaste. Men jag ska dock ge en eloge till Dagens Nyheter som gjorde den här intervjun. För i samma artikel så låter de faktiskt Henrik Jönsson komma till tals och bemöta det som Andersson påstår. Och då förklarar han ju hur han finansierar sin verksamhet och sin studio. Han har 133 000 följare och får in mycket pengar via Swish. Så det är ju för att han är populär. Och det, ska, det vill jag ändå ge en all heder åt på DN för att de ändå låter honom komma till tals. Och faktiskt heder till även vänsterdebattörer som Max W. Karlsson som kritiserar Andersson för det här. Mm. Och en stor heder till Henrik Jönsson förstås och hans viktiga opinionsarbete. Eh, och i förlängningen, vad tror du konsekvenserna kommer att bli av allt det här? Folk kommer att bli väldigt nyfikna på vem Henrik Jönsson är. Det är ju precis som när etablissemanget hetsade mot Tucker Carlson inför hans intervju med Vladimir Putin. Det ledde ju bara till att folk blev nyfikna vad det handlade om och att upp mot en miljard personer nu ska ha sett den här intervjun. Likadant kommer det vara här. Om Socialdemokraterna känner sig hotade av Henrik Jönsson, då blir folk nyfikna på vad det är för en kille. Samtidigt så kommer Magdalena Andersson framstå som en översittare, hon kommer framstå som en hycklare och en skitsnackare. Även om hon skryter med att hon har höga förtroendesiffror, så tror jag att hon kommer tappa stort som en följd av det här. Så det här kan ju i förlängningen bli väldigt, väldigt eh, positivt för Henrik Jönsson. Tack så hemskt mycket Viktor och tack till dig som har lyssnat. Vill du eh, följa med på vad som händer? Gå in på frihetsnytt.se